God kväll, mina kära vänner, mitt emot ljuset. Jag tror det var två bockar och två getter. Tyvärr inte på vårt jaktområde, så att det hjälper inte mig någonting inför bockjakten. Ja, det är det jag kallar för högkontrastkväll idag. Det vill säga, solen är stark och den är låg och skuggorna är skitstarka. Och våran lilla skitkamera kommer presentera det som kolsvarta skuggor och överexponerade solljusfläckar. Precis som nu. Snyggt, va? Nej, jag och Nokis ska ut och reka lite bäver. Vi har kollat in en kärn på kartan och jag tycker mig se att det är trädfällda i bäcken därifrån. Alltså jag kunde se på Google Maps att det är trädfällda. Jag vet inte hur gammal den kartbilden är, men det tyder ju på att det åtminstone har varit aktivitet där förut. Jag har aldrig varit vid den här kärnan. Så varför inte? Vi har lite tid över. Slänger oss iväg i bilen, tar oss dit och tar en titt på den här kärnan helt enkelt. Får se hur den ser ut. Det var ju den här dagen redan fullgjord liksom. Och jag ska en massa svanar nu. Ja, just det. Där var det en bäverhydda där vid svanarna. Men jag vet inte. Jag ska ta och titta. Det är där borta i så fall som det ska vara nedfarten. Bara se när jag har varit en aktivitet nyligen. Annars är det jag bara alls. Orren flyttar på sig nu. Jag tänkte att om jag inte hittar några mer spår så tar vi och smyger oss närmare den. Försöker fota den lite bättre. Men den drog. Det är trädfällen och sånt här, men det är vindfällen. Det är ingenting som är bäverfält i nuläget. När man hittar en plats där det är en bäver så är det ju rikligt med spån och flis och mat. De är ju rejäla gottegrisar. Det var nog de trädfällen jag såg från kartan. Men alltså jag ger mig inte in i det där. Alltså det är inget kul. Gå i det här småriset och så med hunden som bara drar åt alla håll. Konstant och... Ja, som ni ser. Jag gör inte det. En damm av till här. Liksom 1,5 meter hög. Nästan, ja, från botten nästan 2 meter hög. Ja, det är coolt. Det är definitivt en plats som är värd att jaga på. Men jag vill inte gå in i det här med hunden. Alltså med koppel och alltihopa. Det är inte roligt alltså. Det är bara misär att försöka ta sig fram här. Men här är det i alla fall en ränna som de har gått i. Ganska nyligen. Eller ja, det är ganska färskt i alla fall, men det är liksom inget gnag här överhuvudtaget.
jag precis ställa ner den här kameran och bara köra på GoPro. Åkte fram bussan och går med den i handen. Nu dog GoPro. Det här är ju en skott på 5 meter plats. Så det här är inget ställe man jagar med kamera själv, hunden med. Utan det här är ju hit får man smyga, sätta sig knäpptyst och vara beredd på att skjuta helt enkelt. För kommer en bäver här så är det liksom 5 meter bort. Högst. Ja, men jag är nöjd. Vi hittade ändå en plats med färska gnag. Jag är nöjd. Nu ska vi ta oss tillbaka till bilen innan det blir mörkt, tror jag. Jag tror att vi blir beslutet. Ja, men hörni, jag börjar typ bli dålig på att göra jaktfilmer. Alltså jag menar, jag börjar att vi inte jaktfilm tillräckligt ofta, det vet jag redan om. Men jag menar, jag börjar tappa stinget. Jag börjar glömma bort hur man gör, liksom hur. Men det är klart, det är lite mer påfrestande nu när hunden inte får vara lös och han måste vara med. Men, ja, vi hittade i alla fall bävergnag. Jag tycker det ändå är en framgångsfaktor. Och vi såg en orre, det var också coolt. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Vi ses nästa gång, hej då.